Då övergår vi till att debattera sammansatta utrikes- och försvarsutskottets betänkande 3, svenskt deltagande i Förenta Nationernas stabiliseringsinsats i Mali. Ordet går först till Kenneth G. Forslund, Socialdemokraterna, för anförande. Varsågod. Fru talman, Sverige har under mycket lång tid gjort stora insatser internationellt för fred och säkerhet. Det har vi gjort genom att kvinnor och män, huvudsakligen ur den svenska försvarsmakten men även från polis och andra myndigheter, deltar i internationella insatser beslutade av FNs säkerhetsråd. Den andel av den svenska befolkningen som har deltagit i dessa insatser gör antagligen Sverige till i just personer per 100 000 invånare i landet. Det är den absolut största bidragsgivaren till dessa säkerhetsoperationer världen över. De här insatserna, de har över tid blivit allt mer komplicerade, allt farligare att genomföra och allt mer tekniskt avancerade. Vi kan konstatera att idag har vi inte lika många ute i aktiv tjänst i världen som vi hade för en del år sedan. Och många i Sverige förväntar sig och tror att vi fortfarande har samma stora mängd. Men i takt med att uppdragen har blivit mer komplicerade och mer farliga så är antalet färre. Men vi gör fortsatt viktiga insatser. Jag vill också, fru talman, passa på att särskilt tacka de kvinnor och män och också deras anhöriga som deltar i dessa insatser. För det är inte bara den som är på plats där ute i den farliga miljön som deltar, utan det är också de anhöriga, hela familjen och hela släkten. Så ett stort tack till alla er. För ett par år sedan så besökte jag tillsammans med andra ledamöter i utrikes- och försvarsutskottet Mali och den pågående svenska insatsen där, den insats som vi nu idag debatterar och riksdagen ska fatta beslut om att förlänga. Det var slående att i mötet med den svenska personalen så visade sig tydligt den professionalism, den kamratskap och den värme som finns bland den svenska personalen. Och då tänker jag inte på att det var 52 grader varmt ute i öknen i skuggan om man hade kunnat hitta någon. Utan den värme som råder mellan den svenska personalen och som är grunden både för deras samarbete och för deras möte med människorna där ute som de är satta att skydda och hjälpa. Det var uppenbart när vi fotpatrullerade ute i en liten by ute i öknen att det svenska bidraget och den svenska personalen var både uppskattad och respekterad av de människor vi mötte och som också välkomnade oss när vi kom förbi. Vi besökte vid det här tillfället också huvudstaden Bamako, likväl som att vi var ute i insatsen i Timbuktu. I Bamako där mötte vi både den politiska ledningen och ledande tjänstemän i förvaltningen för att diskutera det fredsavtal som sakta, allt för sakta tyvärr, håller på att införas men som också är grunden för den svenska närvaron. Det är det som vi är där för att skydda och säkra införandet och tillämpandet av det fredsavtal som finns. Och det här är en FN-ledd insats. På senare år har det inte varit så vanligt att vi har deltagit i FN-ledda insatser av olika skäl. Men den här insatsen och särskilt den svenska medverkan har bidragit inte bara till säkerheten på platsen utan också till att utveckla FN-systemet och FNs insatser ute i världen. Den kompetens och den skicklighet som den svenska personalen har alltså bidragit också på ett positivt sätt och fortsätter att bidra till att utveckla FN-systemet och göra FN bättre på att genomföra den här typen av insatser. Och insatsen
för svensk del i den här formen kommer i och med den här förlängningen att gå mot sitt slut. Den kommer att ersättas av någon annan svensk insats i Mali, och det kommer regeringen att återkomma med förslag om till riksdagen i höst. Och med det, fru talman, så vill jag yrka bifall till det sammansatta utrikes- och försvarsutskottets betänkande om att bifalla regeringens proposition om fortsatt svenskt deltagande i insatsen i Mali. Tack. Tack så mycket för det. Då går ordet till Beatrice Ask, Moderaterna, för anförande. Varsågod. Fru talman, i det här ärendet så föreslås att riksdagen ska medge att regeringen ställer en svensk väpnad styrka bestående av högst 470 personer till förfogande för deltagande i FNs stabiliseringsinsats i Mali. Och förutsättningen är naturligtvis att det finns ett giltigt mandat för styrkan enligt beslut av FNs säkerhetsråd. Sverige har ju sedan 2013 varit engagerad i det internationella engagemanget i Mali. Engagemanget har förändrats och vuxit över tid, men kommer från och med december i år att avvecklas i den form vi ser nu. Och regeringen bedömer att insatsen under normala omständigheter kommer att uppgå till ungefär 320 personer på plats fram till slutet av november. Och därefter blir det då en successiv reducering, och i bemyndigat ingår möjligheten att tillfälligt förstärka insatsen. Och regeringen har lovat, som Kenneth Forslund sa tidigare, att återkomma med ett eventuellt nytt truppbidrag med basering i Gao. Och vi förutsätter i utskottet att regeringen i det sammanhanget också gör en analys av säkerhetssituationen i området. För situationen i Mali är fortsatt mycket besvärlig. Och det finns anledning, tycker jag, här i riksdagen att notera att både insatsen liksom avvecklingen av engagemanget i Camp Nobel är väldigt komplicerat. Arbetet för det förband vi har är riskfyllt, och det ställer väldigt stora krav på personalen. Förra veckan så fick vi också en påminnelse, några av oss, om allvaret i de här internationella insatserna som vi beslutar om. Överbefälhavaren tilldelade i samband med veterandagen Försvarsmaktens förtjänstmedaljer till viktiga medarbetare. Och bland annat så fick sergeant Robin Rönnholm från Storuman, vicekorporal Erik Röckner från Arvidsjaur, sergeant Oliver Sjögren i Bålsta, major Tobias Lindblom Boden, löjtnant Anders Pettersson från Boden och fanjunkare Per-Olof Eriksson från Boden för tjänstmedaljen i silver med svärd. Och den här medaljen får man om man har utfört sina uppdrag på ett extraordinärt bra vis under strid eller krigsliknande förhållanden. Och de jag nu nämner fick sina motiveringar för sitt utmärkta ledarskap respektive mod och annat. Det vill säga ett extraordinärt ledarskap och ett extraordinärt arbete, ska jag säga, i samband med en terroristattack mot FNs sektorshögkvarter i Timbuktu i Mali den 14 april 2017. En mycket allvarlig situation. Sex svenska utsända som agerar förtjänstfullt i en mycket besvärlig situation. Löjtnant Gabriel Donati från Stockholm fick faktiskt också förtjänstmedalj i onsdags. Han fick det för att med stort personligt mod undsatt en kollega under pågående granatbeskjutning mot International Campus i Mogadishu, Somalia, januari 2016. Och förste sergeant Jonathan Renman från Lycksele, han hedrades för att med stort personligt mod och fara för sitt eget liv i det iskalla vattnet försökt rädda liv i bärgningsbandvandsolyckan i Alånboden i mars 2017. Och en person med skyddad befattning gavs också förtjänstmedaljen för sina insatser under svåra förhållanden. Jag nämner de här personerna för att understryka att våra internationella insatser och verksamheten i övrigt ytterst bygger på medarbetare som med risk för sin egen bekvämlighet och ytterst sina egna liv genomför det vi här i riksdagen pratar om. Det vi talar om och tycker är väsentligt. De är, liksom våra veteraner,
värda respekt, men också allt det stöd som kan ges under och efter fullgjort uppdrag i olika insatser. Och här finns mer att göra. Det vet vi i det sammansatta utskottet, det vet vi i försvarsutskottet och det tror jag att många andra känner till också. Det sammansatta utskottet välkomnar nu att Försvarsmakten har agerat för att begränsa effekten av brister som upptäckts när det gäller medicinsk evakuering för den svenska styrkan i Mali. Det är viktigt om någonting händer att man snabbt kan komma under rätt sjukvård och att de modeller vi har för att sköta detta på ett bra sätt fungerar. Och här noterades för en tid sedan en del brister och det har Försvarsmakten åtgärdat och vi lyfter fram att vi tycker att det är bra. Fru talman, internationella insatser är viktiga men de är också väldigt krävande i flera bemärkelser. Den direkta kostnaden för insatsen i Mali är betydande. Men den, liksom andra insatser, i anspråk tar också personella resurser som är begränsade. Och därför är det viktigt att återkommande göra en avvägning mellan insatser och resultat, något som också upprepats i utskottets dialoger med regeringen. Mitt intryck är att det råder enighet om det, även om utvärderingar i de här sammanhangen är svåra att göra. Jag anser också att vi framöver, när vi tar emot allt fler värnpliktiga och förhoppningsvis stärker svensk försvarsmakt i övrigt, åtminstone under en övergångsperiod, måste prioritera det nationella försvaret. Den typ av väldigt kunnig personal som vi är vana att skicka ut räcker inte till allt under en övergångsperiod. Vi kommer att få göra väldigt besvärliga prioriteringar. Men sammantaget så är det Moderaternas uppfattning att regeringens proposition i den här frågan när det gäller insatsen i Mali och förlängningen kan bifallas. Tack för ordet. Tack så mycket. Då går ordet till Björn Söder, Sverigedemokraterna, för anförande. Varsågod. Fru talman, Sveriges riksdag fattar beslut när vi ska sända väpnade trupp utomlands. Genom åren så har svenska män och kvinnor tjänat Sverige med livet som insats. De har valt att bryta upp från bekvämlighet och säkerhet för att runt om i världen kämpa för fred och för frihet, långt bort från sina nära och kära. Genom åren så har de dragit till Sina i stekheta öken, till Kongos djupa djungel. De har kämpat bland Libanons berg och i Cyperns delade landskap. Deras minne lever vidare i Bosnien och i Kosovo, i Chad och i Somalia, i Afghanistan, i Irak och i Mali och på många andra platser. De har alla offrat en del av sig själva för sitt land och för vad de trott på. En del har återvänt sargade, både i kropp och själ, och en del har inte kommit hem med livet i behåll. Under många år behandlades de, precis som på många andra håll i världen, styvmoderligt av vårt samhälle och utan särskild uppskattning eller erkännande. Men de reste aldrig iväg för att vinna priser eller fördelar utan för att tjäna sitt land, sitt folk och freden. Det hedrar dem mer än någonting annat. Idag när vi debatterar och fattar beslut om en förlängning av Mali-insatsen är det därför på sin plats att minnas alla de som gjort dessa uppoffringar. Särskilt de som har betalat det yttersta priset av sitt mod. Och vi bör ära dem för deras uppoffringar för vårt land. Och jag vill ta tillfället i akt att här och nu rikta ett stort tack till alla Sveriges veteraner, såväl internationella som nationella, och också deras anhöriga. Fru talman, i förra veckan så högtidlighöll vi veterandagen. Och vi som hade förmånen att bevista Försvarsmaktens generaldirektörs seminarium kunde bland annat ta del av en undersökning som gjordes för några år sedan, 2015. I denna så hade man frågat veteraner om man ansåg att utlandstjänstgöring motiverades och uppmärksammades av politiker. Siffrorna var ytterst nedslående. Hela 75% ansåg att påståendet inte stämde alls eller stämde ganska dåligt. Nu är det några år sedan den undersökning gjordes och en del har hänt. Bland annat så har vi infört en ny allmän flaggdag den 29 maj i syfte att hedra och uppmärksamma svensk personal som omkommit vid, deltagit eller deltar i nationella och internationella militära eller civila insatser. Runt om i landet så har olika kommuner högtidlighållande av veterandagen, inte bara här i Stockholm. Jag har själv motionerat i min hemkommun Kristianstad, som är en gammal militärstad, att införa ett kommunalt högtidhållande av veterandagen. Och jag skulle bli väldigt besviken
om man inte kommer att införa ett sådant. Det skulle i alla fall inte bättra på de siffror över stödet från politiker när nästa undersökning kommer att göras. Det är självklart otroligt viktigt att vi som beslutar om dessa insatser också uppvisar stöd och ger vår uppmärksamhet på alla tänkbara plan till de som utför insatserna. Fru talman, när det gäller dagens beslut om att förlänga insatsen i Mali den 30 juni till den 30 juni nästa år står vi Sverigedemokrater bakom med sådant. Det finns ett tydligt folkrättsligt mandat för insatsen och insatsen sker i FNs regi. Vi Sverigedemokrater ser FN som det primära samarbetsorganet för att hantera konflikter och värna fred och säkerhet. En grundläggande förutsättning för internationella insatser ska vara ett tydligt mandat från FNs säkerhetsråd. Det svenska styrkebidraget har gjort en betydelsefull insats och vi kan vara stolta över den. Och även om insatsen i sin nuvarande form kommer att börja avvecklas från och med den 1 december så kan vi nog förutsätta att det kommer att finnas efterfrågan på fortsatt svenskt deltagande i Mali. Och i sin proposition skriver regeringen att man avser att återkomma till riksdagen i denna fråga. Och om Sverige ska fortsätta sin insats så anser vi det viktigt att regeringen trycker på FN när det gäller till exempel den medicinska evakueringsförmågan. För trots att vi nu har befunnit oss i Mali i flera år och i insatsens inledning uttryckte stark kritik mot bristerna i medevacken så kan vi fortfarande nu konstatera att brister kvarstår till vissa delar, vilket påverkar det svenska förbandets operationsområde. Avslutningsvis, fru talman, så skulle jag också vilja ge regeringen visst beröm över att de har lyssnat in synpunkter från oppositionen. Under Mali-insatsens pågående så tycker jag att målsättningen med det svenska deltagandet tydliggjorts på ett bättre sätt och mätbara nationella mål har ställts upp. Och med det, fru talman, så vill jag yrka bifall till utskottets betänkande. Tack. Tack för det. Då går ordet till Daniel Bäckström, Centerpartiet, för anförande. Varsågod. Tack, fru talman. Ärade ledamöter, i december 2014 så kom första personalen ur den svenska underrättelseförbandet till Mali och den blivande kampen Nobel utanför Timbuktu. Det är snart 5 år sedan och vi har följt insatsernas arbete och arbetets utveckling de här åren. Just de här dagarna så lämnar pågående insatspersonal ur Mali 09 området och kommer hem till Sverige den här försommartiden och medlemmar i Mali 10 tar plats för att successivt ta över ansvaret. Häromdagen rapporterades det om 2 granater som slog ner utanför FNs internationella kamp. De här granaterna slog inte ner i närheten av varken bebyggelse eller personal. Men det är exempel på hur vardagen ser ut under pågående insatser där vi från svensk sida tjänstgör och tar stort ansvar. Åtskilliga svenskar har under de här 4,5 åren varit på plats och fortsatt är på plats. Och det är en stor del av den svenska försvarsmakten och också många duktiga specialiserade soldater, män och kvinnor som har tjänstgjort och tjänstgör för vår räkning och riksdagens uppdrag. Jag vill också instämma och rikta ett varmt tack till dessa och också de som nu går in i Mali 10 för att fullgöra detta åtagande. Och vårt styrkebidrag med underrättelseverksamhet, varningsradar och stöd i olika former är väldigt viktigt. Och också viktigt i en tid när det säkerhetspolitiska läget i vårt närområde men också i omvärlden och oron i Afrika och i Mali och områdena runt omkring visar vart den globala trenden pekar. Vi behöver vara på plats och finnas på plats och också samtidigt utveckla vår nationella förmåga och ta ansvar på hemmaplan. Uppgifterna i detta uppdrag det är ju att verka för dialog, att verka för försoning, att minska spänningar mellan olika grupper av människor, att skydda civila, att stabilisera befolkningscentra, motverka asymmetriska attacker mot civila och mot FN-personal. Det handlar också om att främja respekten för mänskliga rättigheter,
och att stödja myndigheterna i Mali att kunna skapa säkerhet för humanitära transporter. Från och med december så kommer nuvarande mission att förändras och det blir en avveckling av kampen Nobel. Och sen återstår då att se hur regeringen väljer att fortsätta att både prioritera men också dimensionera och också utforma förslag till kommande arbete. Parallellt så är det ju viktigt då att se hur vi ska hantera internationella insatser både på kort och lång sikt. Och vårt ansvarstagande internationellt och att vi deltar i militärt och civilt insatser, det bidrar till fred, utveckling, demokrati men också mänskliga rättigheter. Även om säkerhetsläget under tid kan förändras i de här områdena så har vår insats betydelse och är viktigt i ett sammanhang. För Malis del när totalt 11 632 militär personal finns på plats i hela Minusma-insatsen. Och det här var då i januari och 1767 poliser och 1400 övriga anställda också finns på plats i olika insatser. Det vittnar om att vi finns i ett sammanhang där vi också bidrar på många sätt. Utmaningen har berörts både när det handlar om medicinsk evakuering men också förmågan för våra soldater att kunna verka när det är mörker. Den är ju begränsande, den förmågan. Och det behöver vi också att ta med oss inför andra insatser men också pågående och följa nu de här återstående månaderna i nuvarande formen. Centerpartiet anser att det är viktigt att både kunna stärka vår nationella förmåga utifrån rådande säkerhetsläge i vårt närområde men att det inte ska förändra eller minska möjligheterna på längre sikt att också ta ansvar i ett bredare internationellt perspektiv. Det bör inte ställas emot varann och det finns också positiva effekter för nationella förmågeutvecklingen att finnas på plats vid internationella insatser. Det är viktigt att principen handlar om FN-mandat. Men det kan och behöver inte vara nödvändigt att ledarskapet är FN utan det kan vara andra som också tar det ansvaret. Men att vi finns med och att vi också verkar för stabilitet i ett internationellt perspektiv är oerhört centralt. Fru talman, jag vill tillstyrka föreliggande förslag och betänkandet från det sammansatta utskottet och tacka för ett fint arbete under de här månaderna i det sammansatta utskottet och också önska allt gott för det fortsatta uppdraget i Mali. Tack så mycket och då går ordet till Hanna Gunnarsson, Vänsterpartiet för anförande. Varsågod. Tack så mycket fru talman. Idag debatterar vi och fattar beslut om Sveriges insats i Mali, där Sverige deltar som en del av FNs stabiliseringsinsats. Det är såklart lägligt att detta ärende kommer just nu, endast en vecka efter det att vi som sitter i försvars- och utrikesutskotten var med och deltog på firandet av veterandagen här i Stockholm. På veterandagen så uppmärksammas Sveriges veteraner, de personer som har deltagit i svenska insatser utomlands. I år uppmärksammades särskilt de soldater som åkte till Sinai i början av 70-talet och de läkare, sjuksköterskor och övrig personal som arbetade på Röda Korsets sjukhus i Busan i Sydkorea i början av 50-talet. Vi som deltog på högtidlighållandet av FN-dagen tidigare i höstas fick också en tydlig påminnelse om att många svenskar har riskerat och förlorat sina liv i arbetet för fred och utveckling runt om i världen. Idag så diskuterar vi alltså Sveriges insats i Mali. I dagarna så har den 10:e gruppen svenska soldater tagit över stafettpinnen på Camp Nobel i Timbuktu. Det är alltså nu ett ganska stort antal svenska soldater som har deltagit i insatsen i Mali. Det är självklart på sin plats att inleda med att framföra ett stort tack till alla de svenska soldater som har varit på plats i den här insatsen och de som nu påbörjar sina uppdrag där. Ni som deltar i detta uppdraget gör stora uppoffringar med långa bortavaro från familj och vänner här hemma.
och deltar i ett arbete som innebär stora risker. De anhöriga som är kvar hemma och väntar, säkerligen ofta med en stor känsla av oro, är även ni värda vår stora tacksamhet och stöd för att få vardagen att fungera här hemma. Fru talman, i den proposition som regeringen har lagt fram som bakgrund till Sveriges insats i Mali så får vi en beskrivning av säkerhetsläget och utvecklingen i landet. Det går att läsa att Mali är ett av världens fattigaste länder där det sedan lång tid råder väpnad konflikt, stora problem med drog- och vapenhandel, kidnappningar och terrorism. Säkerhetsläget i Mali har under de senaste åren pendlat fram och tillbaka. Det finns ett fredsavtal, men det har också brutits. Konflikterna grundar sig bland annat i stora klimatförändringar i form av minskad nederbörd och stor torka som har tvingat befolkningen att lämna sina hem och lett till en ökad utsatthet och fattigdom. Här ser vi hur viktigt det är att se klimatförändringar och naturkatastrofer som säkerhetspolitiska hot och som grund till krig och konflikt. Och att bekämpandet av klimatförändringarna också därmed är ett sätt att arbeta för en fredligare värld. Som en kontrast så lever vi i ett av världens fredligaste och rikaste länder. Och det är därför självklart att Sverige ska delta i internationellt arbete för att främja fred, demokrati och utveckling i världen. Vi gör det på olika sätt, framförallt med bistånd i olika former och att skicka expertis ut i världen för att hjälpa till att bygga upp demokratiska samhällen. Men också med militär för att bevara säkerhet och skydda civilbefolkningen. Det är viktigt att vi alltid ser de bakomliggande orsakerna till krig och konflikt och aktivt är med och arbetar internationellt för att konflikter inte ska uppstå. Sveriges olika former av biståndsarbete är ett förebyggande arbete för att undvika krig och lidande för civilbefolkningen. För Vänsterpartiet är det otroligt viktigt att Sveriges militära insatser sker under ledning av FN och med ett tydligt stöd i folkrätten, istället för att ledas av enskilda länder eller av NATO. Respekten för folkrätten måste alltid finnas med i grunden. Insatsen i Mali grundar sig på en inbjudan från Malis regering och ett stort antal beslut och resolutioner från FNs säkerhetsråd. Det är en förutsättning för att vi i Vänsterpartiet ska acceptera Sveriges militära deltagande. Även om vi är stora anhängare av FNs arbete för fred och utveckling så måste vi också kunna erkänna att FN har brister och tillkortakommanden och behöver demokratiseras och göras mer jämställt. Sverige ska ha en framträdande roll i de olika delarna av FNs arbete som ger utveckling och förbättring. Och det är vårt solidariska ansvar som ett fredligt, demokratiskt och rikt land. Slutligen så är jag väldigt glad över att regeringen i sin proposition så tydligt tar upp Sveriges arbete för att främja kvinnors deltagande utifrån FNs resolution 1325 om kvinnor, fred och säkerhet. Och att detta har så stort fokus i vårt internationella arbete. Att Sverige har en feministisk utrikespolitik är väldigt viktigt för oss i Vänsterpartiet. Och vi ska vara ett internationellt föredöme för jämställdhetsarbete runt om i världen. Det ska också nämnas att Sverige är en stor biståndsgivare till Mali och att vi deltar med humanitärt stöd till de många miljoner människor som lever under mycket svåra förhållanden i landet. Sverige ska göra allt som vi kan för att stödja arbetet för fred, demokrati och utveckling i Mali och grannländerna. Så att Malis befolkning får leva i frihet och fred och tillsammans fatta demokratiska beslut om sitt eget lands framtid. Jag yrkar därmed bifall till utskottets förslag till beslut. Tack. Tack så mycket för det. Och då går ordet till Lars Adaktusson. Jag ser inte att han är i salen. Nej. Då går ordet till Joar Forssell, Liberalerna, framförande. Varsågod. Tack fru talman. Sverige är en demokrati, ett fritt land, ett land där vi har ynnesten att leva i säkerhet. Och är man ett sådant land, ja, då har man också ett ansvar att delta i och bidra till att stärka säkerheten och freden och i förlängningen också garantera människors frihet ute i hela världen. Sverige har gjort det, och Sverige har gjort det under lång tid. Och det ska vi vara stolta över.
Men fru talman, framför allt så måste vi vara stolta över, visa respekt och visa tacksamhet till de människor som faktiskt själva med ytterst med livet som insats tar det här steget och faktiskt i handling bidrar till just fred, säkerhet och i förlängningen frihet. Jag vill rikta ett stort tack till de veteraner som finns i Sverige nu, till de personer som är på väg ner till Mali och till andra insatser runt om i världen, till de personer som är på plats just nu, men också till deras anhöriga. För det är klart att delta i den här typen av insats är inte någonting som man bara gör själv. Det är någonting som faktiskt egentligen hela familjen och alla anhöriga man har runt omkring sig är med på. Sverige har inte bara ett ansvar att rikta respekt och tacksamhet, fru talman. Sverige har också ett ansvar att se till att vi tar hand om de här personerna så bra vi kan. Det kan handla om förbättrad möjlighet till medicinsk evakuering. Det kan också handla om en mycket, mycket bättre veteranvård när man väl har kommit tillbaka till Sverige. Fru talman, jag tycker det är givet att Sverige ska vara en aktiv part i de fredsinsatser som FN har runt om i världen. Och jag tycker det är givet att Sverige ska delta i Mali. Det är inte så komplicerat att fatta det beslutet. Men det är en väldigt komplicerad situation och det är en väldigt svår situation. Och då behöver de personer som befinner sig på plats för Sverige ha rätt resurser och få rätt stöd för att klara insatsen så bra som möjligt. Fru talman, Sverige ska vara ett land som tar ansvar för fred och för säkerhet och i förlängningen och kanske ytterst för enskilda människors frihet runt om i hela världen. Jag är stolt över att Sverige har gjort så i Mali, att vi kommer i någon form att fortsätta göra det i Mali. Jag yrkar bifall till det sammansatta utskottets förslag och framförallt så tror jag att de som lyssnar på det här ska nås av att vi är så samlade från den här riksdagen i vår respekt och tacksamhet till de individer som faktiskt själva axlar det här ansvaret på plats. Tack så mycket. Tack så mycket för det. Och därmed finns det inga fler anmälda talare. Därför debatten med anledning av sammansatta utrikes- och försvarsutskottets betänkande 3, svensk deltagande i Förenta nationernas stabiliseringsinsats i Mali, avslut.